47,7 statistiken i tabellen är hämtad från Utrikespolitiska institutet. Okay, det är riktigt statistik. De här källa. Den visar BNP och koldioxidutsläpp i ett antal länder för 2007. Så ni ser där. Vi skulle rita den. Okay. Skulle rita BNP och koldioxid. Okej. Okay. BNP 9900, 60 000, 107 000, 22 000, 66 000, 32 000. Nej, det var. Aha, ni ser inte. Ni ser inte min skärm. Förlåt. 32 000. 50 000. 400. Och sen 47 000. Ska jag repetera. Så ni ser. 9 900. 60 000. 107 000. Klia sig nästan. 107 000. 22 000, 66 000, 32 000, 50 000, 447 000. Okej. Och sen 4, 10, 23, 5, 55, 8, 5, 0,2, 19. Och sen ska vi ta 2 variabel. Hej, exit. Skulle vi kalk, graf är det. Där, grafet. Okay, som ni ser nu, att det finns positiv korrelation. Den sticker ut lite för mycket. Men när man följer den här grafen så ser vi att de är nära också. Det bara den här, vad är det? Vad blir den här nu då? Och hög. 55 Qatar. Jättehög. 66 000. Och precis. Ja. Och Luxemburg som är lite för mycket. Men låg ändå. 23. Okej, det är bara Qatar som sticker ut. Så rit. B. Finns det någon korrelation mellan BNP och koldioxidutsläpp? Ja, det finns positiv korrelation. Finns det ett orsakssamband? Ja, det kan jag säga. Om man tittar på den här nu då, tabellen, så vi ser att om man är rik land så slipper man mer. Därför att man har mer råd för att man har råd till bilar, andra grejer. Så har man högre standard i högre standard. Då, i livet, så har man bilar, 2 bilar kanske. Om man tittar på Tanzania, det är bara fattigt land, så de har bara 0,2 utsläpp. Så det betyder de flesta här åker buss eller med fot eller cyklar eller sånt. Så det finns, som ni ser. Hoppas att ni är inte störda med det. Ja, det finns ursäkt.